Medan försvaret satsar miljarder och bygger för fullt på Gotland har delar av civilsamhället svårt att hänga med. Särskilt Visby har hamnat i kläm. Men vad är det som gjort Gotland så extra viktigt efter Sveriges inträde i NATO? Där pratar vi om att försvara hela NATOs alla 32 allierade. Och tittar man då på att försvara alla 32 allierade, då blir ju fronten eller linjen, försvarslinjen mot Ryssland, det blir ju Finland, Baltikum och Polen. Och då kommer Gotland utgöra en fast, viktig strategisk punkt på gränsen mellan det nära området och det bakre området. För att dels kunna säkerställa att vi har möjlighet att flöda varor, förband, resurser över Östersjön hela tiden, alltså säkra Östersjön. This is the biggest ongoing construction site. Vi befinner oss på P18 på Tofta, strax söder om Visby. Regementet ligger på en del av Tofta skjutfält, försvarets just nu enda skjutfält på ön. Det kan bullra rejält här när det skjuts. P18 lades ner för 20 år sedan, men det nya säkerhetsläget gjorde att det återetablerades 2018, ungefär samtidigt som den allmänna värnplikten återinfördes. P18 var då Sveriges första nya regemente i modern tid. Det vi har ägnat de här 7 åren sedan omstarten egentligen åt det är att försöka hitta balansen mellan anställda soldater och växande värnpliktsvolymer. Och det konceptet utvecklar vi efterhand, för vi behöver båda. Vi behöver både plikten och sen frivilligheten. Det innebär då att ta anställning i Försvarsmakten. Så vi har vuxit från de här 250-300 personerna till en fast anställd personal nu på någonstans mellan 300 och 400. Och vi utbildar i år 300 värnpliktiga, vilket vi hade 0 när vi började 2018. Jag kör en eldledningspansarbandvagn 90 och det är den här vagnen som vi eldleder ifrån. Var det här du tänkte du skulle göra när du ryckte in eller? Ja, men jag visste att jag skulle göra det här. Det var inte riktigt tanken från början, men det blev jättebra faktiskt och jag är väldigt nöjd. Jag hade inte någon geografisk önskan faktiskt och det var ju Plikt- och prövningsverket som placerade mig här. Och nu i efterhand så är jag jätteglad att ha varit här. Jag har varit runt på lite olika förband och Gotland är jag väldigt nöjd med. Det är bäst. Dels ytliga, att det är nytt, alltså kasern och allting sånt. Men också att det är häftigt att få vara med under uppbyggnaden. Bara liksom förra året när jag ryckte in så fanns det ju inte en matsal som nästan nu är klar och det har kommit fler spolhallar och allt blir liksom i mycket större utsträckning. Så det är coolt att få vara med från början. Jag föredrar Gotland tror jag. Ja, nu går du in i sköna säsongen. Ja, precis. Det är det här man gillar, varför man gillar Gotland egentligen. Sommar. Hur långt ligger du inne? Vi har varit inne 12 månader. Och vi ryckte in i 24 juni förra året. På P18 har det redan investerats 3 miljarder i infrastruktur och nya byggnader. Bland annat en ny typkasern som står modell för alla andra nya kaserner som byggs i Sverige. Och mer satsningar tillkommer hela tiden. Bland annat ytterligare en kasern som byggs just nu till en kostnad av ungefär 250 miljarder. Så att det investeras otroligt mycket i byggprojekt där, vilket ju kommer det gotländska näringslivet till gagn då. För det har varit lågkonjunktur för byggsvängen. Det är ingen lågkonjunktur för byggbranschen på Gotland. För det här ligger och tickar år ut, år in med ganska stora volymer, eller väldigt stora volymer för att vara på en plats som Gotland. Och på Gotland välkomnas försvarets ökade närvaro, men det finns en oro. Försvarets då satsningar på Gotland, är det positivt för Gotland? Det är positivt såklart, eftersom att vi har den här utsatta positionen i Östersjön så förstår ju alla gotlänningar och vi att här behöver försvaret växa. Sen finns det såklart baksidan med det. Det är att det verkar finnas obegränsat med pengar till Försvarsmakten och inte lika mycket av totalförsvarets helhet som satsas på den civila delen. Och det kan ju urholka lite känslan av att vi är viktiga hos gotlänningarna om man inte också ser det hända i sjukvården eller i civilförsvarsdelen. Det är framförallt Visby som hamnat i kläm, bokstavligen.
För medan det är full gas för byggandet på P18 är det nästintill byggförbud i Visby, eftersom staden ligger mitt emellan Visby flygplats i norr och Tofta skjutfält i söder, militärens 2 stora intresseområden på Gotland. Det är bullernivåerna från skjutfältet och försvarets behov av att använda flygplatsen för övningar och snabbt kunna förstärka Gotland vid kris som är orsaken. Och det är klart att det är väldigt svårt då för oss att till exempel bygga nya bostäder. Får vi ofta nej från försvaret. Ligger för nära på något sätt. Eller vi nu ska bygga en ny skola, så säger försvaret nej. Alltså vi ska bygga inte en ny skola utan vi ska bygga en ny skolkropp på en skola som redan finns, på en plats som redan skolan har funnits i årtionden. Då säger försvaret nej. Och vi kan inte bygga en skola där och det betyder att då kan vi inte heller utveckla fler bostäder och vi kan liksom inte växa som stad. Ni bygger som 17, men då i Visby kan man ju knappt bygga skolor eller fastigheter på grund av försvarets regler. Finns det någon lösning på det, tror du? Det hoppas jag att det gör. Jag förstår ju de som ser att det är väldigt märkligt att det ligger ett regemente på Tofta 10 km söder om Visby och det får konsekvenser för byggnation och utveckling av Visby. Samtidigt så måste vi komma ihåg också att Försvarsmakten består av mer beståndsdelar än Gotlands regemente. Och där blir det en målkonflikt många gånger mellan vad man får göra och inte får göra på grund av buller och så vidare. Försvarsmakten hamnar ibland lite i konflikt med andra delar av samhället när vi gör saker. Men samtidigt i slutändan så är vi satta att lösa en uppgift och den har politikerna givit oss. Och det är egentligen förutsättningen för att och grunden till att vi bedriver den här verksamheten. Men utmaningen här blir väl kanske att ni själva behöver skolor och bostäder också? Helt sant, helt sant. Och där måste vi fortsätta och försöka titta på en lösning på hur vi kan på bästa sätt samexistera. För som jag var inne på innan, det handlar ju som sagt om att skjuta sig i foten eller inte. Och det vill vi absolut inte göra. Vi ska givetvis vara en del av Gotland, precis som de andra verksamheterna här på ön. Men även här kan öläget spela in, och på ett bra sätt. På en ö är man utelämnad åt sig själv och måste lösa många problem på egen hand, även militära. Vi har ju definitivt en så att säga militär uppgift att lösa med våra förband. Men vi har också en uppgift att tillsammans med resten av totalförsvaret, de civila delarna, utarbeta någon form av fungerande mekanism där vi samexisterar även i kris och krig. Jag tycker vi har bra dialoger och framförallt P18 lokalt. Där har vi en fantastisk dialog och vi samverkar liksom på, inte veckobasis, men i alla fall varannan vecka, var tredje vecka så sitter vi tillsammans nära och har goda relationer och stor förståelse för varandra. Så att jag tycker att vi har en god dialog och det finns samtal som jag ändå uppfattar är framåtsyftande. Så att det känns som om att vi är på väg i en riktning, men det tar lite för lång tid.